Vivian här. Jag ska visa dig någonting idag som heter skissa. Och den knappen ligger här uppe i mitten ungefär. Om det är på engelska så heter det en sketch. Och med den här så kan man få sin text eller sina figurer till att få en lite mer handritad stil, kan man säga. Så om jag till exempel skriver en text och så trycker jag på någon av de här, så ser du att den här plötsligt får en lite mer handskriven stil. Det är penna, den blir lite smalare. Vanligt är ju då ingen. Sen kan man få den när den blir lite mycket mer. Och sen kommer nu ändra stilen på det här. Jag ska låta den få vara så här, så ska vi se vad som händer. Om man ritar en figur så kan man ju göra samma med den. Man kan använda precis samma verktyg. Den första delen här uppe är till kanten. Andra delen här är fyllning. Så här kan man ju fylla sina figurer också. Man kan ta nästa här och fylla den. Och sen kan man gå ner här och så kan man få många fler alternativ. På den här första så med bara ändrade ramen på, så kanten, så går den på kanteffekt, så ser du att det finns 4 olika kanteffekter. Första är ju den här vanliga då. Nästa är den lite mer. Tredje så är den ännu mer. Och sen är det den som blir samma som texten där uppe, att det blir massa krusiduller. Men jag vill ha kvar den 2:an där. Och så kan man ändra lite på det här. Så ser du att det helt plötsligt så börjar det röra lite på sig där ute i ramen. Man kan ju välja att lägga på mer eller mindre. Och hur mycket det ska röra sig i sidled också. På nästa här så hade jag ju bara fyllning. Då går man till fyllningstyp. Och här finns det ju 3 olika. Och det är samma med den här, att man kan ju ändra en hel del här också. Här ser du större eller mindre rutor. Man kan få dem att snurra och svepa. Och man kan göra offset, vilket gör att den kommer innanför eller utanför den ramen som jag lagt den med. Sen kan man göra någonting här som heter släpp skisser. Och det gör att om jag nu högerklickar på den här och tar släpp förenad väg, så släpper den ramen. Men även då har vi tagit fel saker här. Så man kan få tag i ramen där. Så nu kan man lyfta bort formen. Det här blir lite som en gjutform, att man har en form som kan vara vilken som helst form. Du kan rita på frihand eller ta en färdig sån här fyrkant, cirkel eller vad som helst och fylla den med någonting, och så kan du släppa ramen sen och så släppa liksom formen, och så har du bara fyllningen kvar. Och den här ser du, den ligger nu i delar, så här kan du alltså ta och plocka bort om det är några delar jag inte vill ha. Nu drar jag fel igen. Grå bakgrund här bara för att det skulle synas bättre. Och man kan ju även ta bort helt vissa delar om man vill det. Man får en lite kul effekt på det kanske. Och när man är nöjd så kommer man nu sätta ihop allt det här och bara gruppera. Och med den här texten nu då, som var lite mycket kanske. Då ska vi se om vi kommer tillbaka till kanteffekt. Här kan man ju då
dra i det här och så kommer man ju att se att om man drar den ganska långt ner nu så blir det faktiskt en lite fin effekt. Den ser nästan lite sytt ut. Slumpmässighet så blir den oregelbunden. Densitet så blir den mörkare eller lite ljusare eller tätare eller vad man ska kalla det. Så här kommer vi göra ganska många fina effekter med bara några få knapptryckningar här. Och det här ägnar sig ju inte något vidare till utskärning, utan det här är ju till att skriva ut på din vanliga hemmaskrivare. Eller att du sätter en penna i maskinen och så får den skriva eller rita det som du har gjort här. Så ja, så kommer du få lite kul effekter på olika saker. Man kan göra posters eller tavlor. Man kan göra tags, skriva på kuvert. Ja, göra en massa olika dekorationer och sånt. Okej. Ha det bra.